Mycket välkomna hit allihopa. Vi är här för att kicka igång vad vi kallar för den nationella pensionsveckan. Och med mig har jag Martin som är Sverigechef på Nordnet och Frida som är sparekonom. Mycket välkomna hit hörni gänget. Tackar. Tack så mycket Johan. Och nationella pensionsveckan, det är helt enkelt en period där vi på Nordnet vill sätta lite extra fokus kring det faktum att det är en ny och mycket spararvänlig lagstiftning på gång. Martin, kan du berätta lite mer om varför vi gör det här initiativet, Nationella pensionsveckan? Vi vill helt enkelt sätta spotlight på att nu är det verkligen en rättighet att göra aktiva val. Spararna är befriade nu. Och från och med den 1 april så inträder lagstiftningen om flyttkostnader, vilket betyder att man som sparare kan flytta sin tjänstepensionsförsäkring för en rimlig kostnad, det vill säga max 600 kronor. Mm, utmärkt. Så från och med torsdag den här veckan kan man alltså som pensionssparare fritt välja pensionsbolag och flytta sitt befintliga sparande till ett annat bolag för max 600 kronor. Revolutionerande, eller vad säger du Frida? Vad betyder det här för de svenska pensionsspararna? Ja, det är revolutionerande. Det är faktiskt en milstolpe. Det här är ju, frågan om flyttet har ju stötts och blött i decennier, höll jag på att säga. Nu äntligen så händer det någonting som gör att vi kommer att gå mot en fungerande flytt. En fungerande pensionsmarknad, ska jag säga, på riktigt. Och det har stor betydelse för sparare därför att vi har en lagstadgad flytträtt i Sverige för individuella pensionsförsäkringar. Men den har inte fungerat därför att pensionsbolag har tagit ut höga flyttavgifter som en procentandel av kapitalet. Och det har gjort att trots att spararen vill flytta till lägre avgifter så har en flytt inte lönat sig många gånger för att de här avgifterna har tagits ut. Nu så kommer den här inlåsningen tas bort och spararna kommer kunna rösta med fötterna och faktiskt lämna pensionsförsäkringar de inte vill vara kvar i. När höga skalavgifter tas ut eller där fondutbudet är begränsat och så vidare. Man kan rösta med fötterna och flytta till en låg kostnad till ett erbjudande man faktiskt gillar på riktigt. Mm, det låter fantastiskt. Och hörni, vi kan väl inte ha en sån här nationell pensionsvecka utan att också bjuda på en liten filmpremiär. Och här kommer den, välkomna med oss ut i den svenska myllan och bevittna hur det ser ut när de svenska spararna släpps fria. Häng med! Ja, då står jag här ute i den svenska myllan och jag har både sparekonomen och investeringscoachen med mig. Så här händer det stora saker kan jag tro. Men Frida, vad är det egentligen som händer här idag? Ja, du ser ju själv, det är ju vår i luften. Äntligen så händer det som spararna har väntat på. De laddar upp här inne i ladan. De har färgraketer och andra roliga saker för att fira. Nu ska de äntligen släppas fria. Och vad är det de ska släppas fria ifrån egentligen? Det införs ett avgiftstak för flytt av pensionssparare. Bara 600 kronor kommer att kosta att flytta sin pension. Till skillnad från tiotusentals kronor som har gjort att det verkligen har varit inlåsningar vid flytt av pensionssparande. Men det ser ut att... Ja, då förstår jag den här frihetslängtan och frustrationen som finns här. Men Alex, öppna portarna! Släpp spararna